De första sexuella övergreppen började vid 5-årsåldern. Och jag vet att det gjorde ont. Och när det var färdigt, jag lämnade sängen. Och farbrorn ligger kvar. Som om du någonsin berättar det här för någon enda människa, då ska jag döda dig. Jag är uppvuxen i en icke-kristen familj. Jag hade inte hört talas om Jesus på det sätt som jag har lärt mig nu på senare år. Och när jag ser ett ledset barn, då är det precis som det är jag själv som återspeglas i det här barnet. Det här är en väldigt söt liten, det här till en liten flicka, en lite mindre barn. Då är det så här. Och då blir de så glada när de kan få ge sitt lilla barn, kanske som en julklapp eller någonting. Så jag har sett nästan haft flickor som nästan har dött i famnen på mig. Som har blivit svårt misshandlad, eller en överdos, eller också något annat. Men jag älskar att gå där för att möta tjejerna. Och de behöver oss. Och så grädde. Grädde ska jag. Ja, men Gud välsignar dig nu. Ja, vad rädd om det. Här får du på varma sockar. Nu får vi kram. Åh, det är så sött. Jesus är den enda karen i mitt liv. Jag älskar Jesus. Jumping to shake the ground.